Eller det är när vi gör ett övning. Nu är vi inne i mitt träningsgym hemma hos oss. Och nu ska ni få se. Det finns ju olika träningssaker. Sådär. Hur många armhävningar ska man göra? 20. Såhär. 1, 2, 3, 4, 5. Uff, snyggt. 20. Och sen den andra är. Hur många gånger? 20? Nej. Nej. 10. 1, 2, 3. Sådär. 2, 3. Den tredje övningen. Nu är det bara så viktigt igen. Då kan man också. Så. Är det något man ska tänka på när man gör de här övningarna? Jag gick till det enda. Nu är jag på fjärde. Och tre. Och vi har 6. Tre. Så, det här står jag. Hur många gånger? 30 gånger. Oj, oj, oj. Då har vi gjort 5. Hur länge då? Hur många ska man göra? 5, 1, 2, 3, 4, 5. Snyggt. Snaps. Nu ska vi sitta igen. Det var 5. Så oj, oj, oj. Så. Hur länge då? 10 sekunder. Mm. Man bäcker och sitter fast. Just det, man sitter. Mm. Jag vet inte. Jag vet inte vad vi är på. 8. Mm. Här på. Här. Hur länge då? Eller hur många hopp? Bara.
Hur många gånger? 10. Så. 10. Och 10. Det är ganska. Nu kör jag nästan 12. Och så tar man på den här. Och så. Hur många gånger? Övningen. Alltså nu har jag inga pajkor. Att man så här. Jag kan flytta fram. Springa. Så. Stod jag. Nu har vi gjort klart med videon. Jag hoppas att det har varit kul att hänga med mig i vårt gym. Gilla och prenumerera. Tumma upp.